Hej! Del 3 är det här i min serie om utmattningsdepression. Idag tänkte jag prata lite om de psykiska symptomen jag led av och fortfarande lider av ibland. Nästa avsnitt ska handla om de fysiska som jag hade väldigt många av och därav trodde att det var något annat fel på mig. Men idag... Och den här gången så är det ett psykiska som gäller. Och eftersom min kropp mest visade i början min stressnivå genom fysiska symptom så dröjde det ganska länge innan jag lade märke till de psykiska. Men jag tänker att jag radar upp dem. Och hoppas att ni kan känna någon tröst i och känna igen er och veta att ni liksom inte är ensamma om att ha känt så här. Jag, som jag sa i något av de tidigare avsnitten, var väldigt lätt irriterad och det blev bara värre och värre. Jag började också lägga märke till att jag glömde saker och hade svårare att hålla samman. Hålla många saker i luften samtidigt och börja ha svårt att slutföra olika uppgifter på jobbet. Att till exempel gå och duscha eller ta tag i disken hemma eller vad som helst krävde en enorm viljansträngning. För det var som ett berg. Det var lika jobbigt som att ta sig an ett maraton eller en stor projektuppgift på jobbet. Det kändes som att det krävde lika mycket av mig psykiskt som något riktigt stort när det bara var att gå och duscha. Jag låg hellre i soffan och tyckte att där hörde jag hemma just nu. Jag kan inte, även om jag verkligen behövde så gick det inte ibland. Och det här med att koncentrera sig på en film eller på jobb eller ja, men någonting som var längre än 5-10 minuter. Helt omöjligt. Jag kunde inte koncentrera mig. Så fort det lät någonting eller någon sa något eller jag kom på något annat så tappade jag fokus. Och det var ju jättejobbigt eftersom jag hela tiden var tvungen att hitta tillbaka till koncentrationen. Jag hade svårare att hitta ord, vilket jag fortfarande kan ha ibland. Jag vet inte om ni har märkt det när jag pratar även här, att ibland så kommer jag inte på ett ord, fast jag naturligtvis vet jätteväl vad det är. Det kan till och med vara så att jag kommer på det på engelska före, eller vet vad det heter på något annat sätt, att jag liksom får ta mig runt det. Och det, sådana grejer hade jag aldrig problem med innan. Och det här med att vara ljus och ljudkänslig gjorde att det mentalt blev fruktansvärt kaos eftersom det fick min hjärna att det kändes som den kokade och att vara bland folk på ett köpcenter eller på jobbet eller var som helst, det blev för mycket. Psykiskt klarade inte jag det utan... Var jag på ett ställe som var stojigt, många pratade, många rörde sig, det var ljust, plötsliga ljud om barn skrek till. Då kunde jag vara säker på att när jag gick därifrån så skulle jag få en panikångestattack för att det räckte för min hjärna. Det var inte en sak till den behövde utan den behövde lugn och ro och tystnad. Jag blev väldigt lätt arg och det är också ett sätt för stressen att liksom säga att det räcker nu. Och min kropp, fast jag kanske inte förstod det. Jag var inte lika uthållig som mentalt. Jag satt och pratade kanske med någon kompis eller på jobbet. Så orkar jag bara en viss stund innan. Nej, men nu måste jag gå och vila för att, jag kan inte vara mer social. Det är klart att det är en stor utmaning. Och har varit väldigt social och uthållig, kunnat jobba med allt
och helt plötsligt verkligen bara börja fokusera på en sak och göra klart den för att överhuvudtaget fungera. Oavsett om det gällde jobbet, socialt eller hemma, spelade ingen roll. Och jag fick lära mig igen att fokusera på en film eller en bok. Såna lugna saker. För att hitta tillbaka till någon sorts grundläggande koncentrationsnivå. Och jag ville väldigt gärna ha tyst omkring mig vad jag än gjorde. Och det hade inte alls varit viktigt för mig tidigare. Jag blev mer lågmäld som person. Stängde in mig mer för att jag orkade inte prata lika mycket eller vara lika aktiv i konversationer eller vilket socialt sammanhang som helst. Så att jag, om vi sitter vid ett bord och pratar flera stycken, så kan jag ibland bara sluta mig inom mig själv och sluta lyssna, för att jag behöver en stunds vila för att kunna fortsätta umgås och fungera. Och det är ju helt fruktansvärt, även om jag förstår att det kanske är så man borde göra för att inte rasa samman och bli helt uttröttad mentalt. Hjärnan är ju sönderstressad. Det är ju den sätt att säga att, hörde du, det räcker nu. Du ska inte hålla på så här. Och när inte man lyssnar på det som händer här uppe, det är ju då det tar sig uttryck sen i kroppen också. Jag hade inte lyssnat på mitt huvud och min hjärna och mina signaler med irritation och att jag glömde bort saker eller inte fungerade socialt som förut. Och då valde min smarta kropp, eller våra smarta kroppar väljer då att kanalisera ut det här i kroppen. Det är ganska häftigt, men också väldigt skrämmande. Eftersom kroppen då efterliknar sånt som är farligt, sånt man tror beror på annat. Och den största utmaningen efteråt har ju varit att komma tillbaka psykiskt, mentalt, ändra tankesätt. Nästa del kommer handla om de fysiska symptomen. Den listan var jättelång. Så förbered er på ett sjukdomssnack nästa gång.